Hejsan interwebben, nu är det torsdag förmiddag. Jag är på väg in till Dramaten för att se ett genrep av Lilian Hellmans Vakten över Ren. Vakten vid Ren, vad fan att jag aldrig kan lära mig det här. Vakten och Ren. Vakten vid Ren, Vakten över Ren, Vakten bla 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 någonting. Handlar om fascism, nazism. Kom 1941, blev en film med Betty Davis. Vad vet jag mer? Lilian Hellman skrev The Little Foxes, som jag tycker mycket om, som hade urpremiär med Tallulah Bankhead i huvudrollen, en kvinna som jag tycker mycket om. Och hon skrev också De oskyldiga, som jag såg en väldigt bra föreställning på lilla scenen på Dramaten för 5 år sedan kanske. Det blev också en film med Shirley MacLaine och Audrey Hepburn. Jag undrar hur det kommer sig att Lilian Hellman inte är större. Men hon är en stor kvinnlig dramatiker. Vi brukar vilja hålla fram kvinnliga dramatiker. Och jag funderar på om det är så att hennes teban är ganska manliga. Ganska knepiga titeln kommer från en tysk, gammal tysk sång, alltså innan första världskriget. Jag tror jag läste 1850 eller någonting, kanske kom sången sen, kanske det var en dikt innan, vem vet, ingen vet, det går inte att se, man kan inte hitta, man kan inte lösa det. I alla fall, jag tänkte prata lite om förhoppningar. Jag hoppas att de inte har konstlat till det. Jag såg Katt på ett plåttak nyligen. Ja, det var scenografin åt helvete. Hjälpte liksom inte till att berätta historien för 5 öre. Om det är realistiska, nästan filmiska dramer, så känns det som att de ska kanske leva i en realistisk, nästan filmisk miljö. För att nu blir det sådär som att, lite som i, vad heter han då? Musikalregissörer med kundvagnar och kylskåp. Ronny Danielsson. Där de i hans musikaler liksom inte ska låtsas om att de är i en viss värld, utan bete sig som att de är i en annan värld. Vilket gör att folk blir, de spelar någonting, det är som ett soundtrack som har hamnat fel. Du har repliker och så här, men det ser inte ut som det ska göra här, det är liksom någonting är konstigt. Eller så får de helt enkelt spela att de inte ser, eller jag sätter mig på den här stolen och låtsas att det är ens, jag sätter mig på den här kaktusen och låtsas att det är en stol, för att det är det min karaktär gör. Jag hoppas att det inte är en sån föreställning. Nu kom det någonting helt annat här. Utan att det är dramatiken mellan berättelsen i fokus. Inte regissören eller scenografen eller kostymören i fokus. Ja, damer och herrar, här har ni Dramaten. Men jag tror inte vi ska in i den här byggnaden. Jag tror att det utspelar sig på den lilla scenen som ligger upp här. Jag träffade precis koreografen till Monster och människor och Väninnor. Så det var jättetrevligt, för då kunde jag säga till henne att jag tyckte väldigt mycket om Monster och människor och rörelserna i den. Och jag tyckte väldigt mycket om Väninnor och koreografin och rörelserna i den. För det tillförde så väldigt mycket. Så här heter hon. Som vanligt är jag väldigt tidig, väldigt tidig. Så jag går och köper mig någonting och mumsar på. Det är roligt när de har sådana repetitioner klockan 12. För det är lite för tidigt att äta lunch. Men någonstans där under föreställningen så börjar man bli så här: jag vill ha mat. Så nu tänker jag köpa någon banan eller något. Det är paus. Och det är väldigt bra.
Jag är faktiskt väldigt nöjd. Det är väldigt bra. Bra regi. Bra. Spännande. Välskrivet. Välagerat. Publiken är mest äldre personer som sitter och småsover. Den person bredvid mig, hon sitter och nickar. Jag tycker det är fantastiskt spännande och... det här är som jag vill att teater ska vara. Sån teater jag tycker om. Det är viktigt. Riktigt. Det handlar om, jag äter en bagel. Det handlar om en familj. Det är 1941, tror jag. En rik kvinna, änka, och hennes son som är advokat bor. Deras dotter som har bott i 20 år i Europa kommer hem med sin man, sina tre barn, flyktingar. Familjen har också en gäst, ett par, en greve från Rumänien. En punk greve som när han upptäcker att dotterns man är motståndare till nazisterna vill sälja honom till... alltså den informationen till tyska ambassaden. Så det är lite melodram nästan. Spännande. Väldigt snygga kläder också. 40-tal dämpade. Grönt. Korall. Beige. Blusar, byxor. Snyggt skuret. Väldigt mycket av den här föreställningen. Enda aber jag har är att den onda mannen, liksom banditen, spelades så ond, så motbjudande redan från början. Det har varit mycket intressantare om det har varit för honom var det liksom inte personligt det onda han gjorde. Så att det blir så konstigt när han spelas lite grann som en sån där som en Hollywood bandit. Det var mycket bättre om han hade förstått att jag förstår att ni hatar mig, men så här tänker jag göra. Tackar jag för mig. Dramater i bakgrunden. Väldigt bra föreställning. Gå och se Vakten vid Ren. Vakten på Ren. Gå och se föreställning i alla fall. Mycket bra teater. Mycket bra spelad teater. Mycket bra skriven teater och regisserat bra. Snygg scenografi och kostym. Spännande. Intressant. Sofistikerad och inspirerad. Hej då!